Jag ser det ju som att det här ska vara hela textilbranschens hus. För mig är det här en mötesplats för textilindustrin, definitivt. Och jag skulle önska att, liksom, att alla Sveriges textilföretag skulle känna att det här är till för dem. Tex är en medlemsorganisation för textil- och modeföretag, ja, för samarbete i branschen. Det textila klustret är ju en fantastisk möjlighet att inhämta kunskap och utveckla sina affärsidéer. Textile Fashion Center fungerar som nav i det textila klustret. Att vara med i Tex gör att man blir starkare. Vi har ett medlemsföretag som finns i Göteborg faktiskt, som var på väg att etablera sig i USA. Och vi lyckades para ihop dem med Eton Shirts, som var väldigt tillmötesgående och var mer än villiga att hjälpa till. Så där har det nu skapats en kontakt, och Göteborgsföretaget har fått väldigt stor hjälp av detta. Vilket är en av det sättet vi jobbar på för att försöka skapa affärsnytta för våra medlemmar.